Första hindret är väggarna. Det gäller att ta sig över på valfritt sätt. Hindret balansgång. Blicken stadigt framåt och håll balansen. Nu kommer vi till hindret armgångsbom. Här gäller det att ta sig förbi hindret med hjälp av armgång. Antingen via sidan så här eller att man går parallellt med bommen. Hinder nummer 4, de klassiska över-underbommarna. Över de höga, under de låga. Man kan också variera genom att ta sig under de höga och över de låga. Stubbarna, inga konstigheter här. Hinder nummer 6, tunneln. Kryp eller åla igen. Hindret brandstången, häv upp på plattformen och åk ner via brandstången. Nästa hinder, armgången. Nu har vi kommit en bra bit in på banan så det kan börja bli lite jobbigt nu. Då gasar vi mot mål genom att ta oss över väggarna och vidare sen mot en rak balansbom. Sista hindret, ta dig upp på den stora lådan med hjälp av repet eller klätterklossan på sidan. För att sen defilera mot målgången på ett snyggt sätt. Bra jobbat!